Idag är det 69 år sedan koncentrationslägret Auschwitz befriades 2005, deklarerade FN den här dagen som internationell minnesdag. Och idag så uppmärksammas minnesdagen runt om i landet, bland annat i Stockholm, där EU och demokratiminister Birgitta Ohlsson ska tala. God morgon, Birgitta Ohlsson. Du finns med oss på telefon. God morgon. Vad betyder den här dagen? Auschwitz och befrielsen av de som var där, det ses ju som kanske symbolen för just Europas mörkas historia. Och det är också en plats i världshistorien som verkligen förknippas med hat. Så att idag handlar det mycket om att både minnas offren, men också att bidra till att skapa ett samhälle så till att det här aldrig händer igen. Det är en frank fråga uppriktig, men och jag ställer den på ett lite provocerande sätt, så får vi se hur du tar den. Men vad spelar en sån här dag för roll egentligen? Otroligt mycket. Dels så vet vi att det finns inte så många överlevande kvar i livet. Många är ju väldigt gamla, även de som var barn under förintelsen. Och därför är det så otroligt viktigt att för att detta aldrig ska ske igen så måste vi lyssna på deras berättelser och försöka skapa ett bättre samhälle. Jag är ofta ute i skolor med överlevande. Och idag kommer det vara manifestationer runt om i hela Sverige. Jag ska tala på Raoul Wallenbergs torg 16:00 och då är det fokus på romerna, vars förintelse är väldigt glömd också i vårt eget land. Jag tycker också att det är väldigt viktigt att se att man sa efter 1945 att vi aldrig mer skulle få se folkmord. Och det har skett runt om i världen sedan dess. Det skedde 1994 i Rwanda. Det skedde i mitten av 90-talet mitt i Europa i Srebrenica. Så att det är väldigt, väldigt viktigt att ha fokus på sån här dag. Men jag tänker också på frammarschen av högerextrema grupper i Europa. Har vi lärt oss av vår historia? Tyvärr alldeles för lite. Och det sker ju idag, som du säger, en djup värderingskris i skuggan av den ekonomiska krisen. Det är faktiskt lika många främlingsfientliga partier i Europa idag i de nationella parlamenten som det var vid tiden kring andra världskriget. Och det skrämmer ju otroligt mycket. Vi har nynazister i Greklands riksdag, vi har högerextremister i Ungern. Och det främlingsfientliga parti som finns i Sverige idag, i vår riksdag, Sverigedemokraterna, har också bruna nazistiska rötter. Och det är viktigt att påminna om det. Du, Willy Silberstein, debattören, skrev i Aftonbladet idag på debattsidan: antisemitismen växer. Varför är det så tyst? Frågetecken. Vad är ditt svar på det? Nej, jag håller med om det. Jag tror många länder fortfarande i EU inte minst har inte gjort upp med sitt förflutna. Det är fortfarande känsligt att tala om att på många ställen där det fanns utrotningsläger, koncentrationsläger, så är det svårt att diskutera den frågan. Och där har vi ett otroligt viktigt uppdrag att göra. Och där är också EU bildades för att vi aldrig mer vill se Auschwitz. Och där har vi en hemläxa. Jag tycker att det har hänt mer på senare år faktiskt än tidigare. Och inte minst hatet mot romer, som kanske är det mest alarmerande i Europa just nu, det är fullkomligt skamligt. Birgitta Ohlsson, tack så mycket. Idag minns vi internationella minnesdagen deklarerad av FN 69 år sedan koncentrationslägret Auschwitz befriades.